Ja, Fredrik Lundgren, då blir det ytterligare en säsong i Gais. Klart med nytt avtal i förra veckan. Hur känns det? Det känns jättebra, verkligen. En liten förhandling oss emellan, men samtidigt så hade vi sagt det innan säsongen, att, eller under säsongen egentligen, att, att vi skulle ta det efter säsongen. Och det var ju precis det som hände. Och nu är vi där, så nu ska det kännas riktigt, riktigt skönt att få dra igång här och börja sikta mot ett riktigt fint 2012. Mm. Ni gjorde den bästa säsongen någonsin under din tid här, i alla fall förra året. Och vad krävs för att ni ska kunna upprepa den prestationen? Ja, det är minst samma jobb, om inte mer egentligen, med tanke på att nu har vi presenterat oss på riktigt här. Och de andra lagen kommer inte underskatta oss på samma sätt som de eventuellt gjorde i år då. Så nu kommer vi bli mer av ett lag som många riktigt vill gå in och ta revansch på sen i fjol då. Eller sen i år blir det ju nästa år. Men jag tror att får vi bara behålla en bra spelartrupp och krydda med lite förstärkningar här, och att alla höjer sig en litet snäpp här, så kan vi nog gå i land med det också. Mm. Jag har precis klarat av första träningspasset för säsongen då här idag, måndag. Mm. Vad gjorde ni? Det var lite olika, men de flesta gjorde samma sak. De flesta körde styrketräning. Delade upp det på två grupper. Och det är en hel del nya som är här. Några är här på provspel, några är uppflyttade från juniortruppen. Så för många av dem är det ju kanske tillvänjning som det handlar om. Att man vänjer sig vid våra övningar och kommer in och gör dem rätt här. För de som har varit med länge så är det mer att komma igång. Komma in i, vad ska man säga, styrketräningsvardagen igen här. Mm. Och för mig så var det ett pass på cykeln för att jag är nyopererad sedan en och en halv vecka. Just det. Vad kommer det innebära för dig? Det kommer innebära att jag kör rehab. Jag får börja lite försiktigt, jag får cykla nu. Hoppas kunna gå igång och löpa med tag här och även köra igång med styrka. Men man får vara lite försiktig här så att det inte går upp igen då. Vad var det för typ av operation nu? Ja, det var en navelbrock var det som de hade åtgärdat här. Så jag gick med det hela året, så jag kände att det var skönt att få det avklarat innan 2012 började.